ordningsvakten? Jag vill inte dra ut ordningsvakten än så. Ja, jag kan ta det själv. Ja. Ska ni ta mina eller ego? Nej, vi hjälper dig härifrån. Hjälper mig härifrån, men jag kan gå själv. Mm. Jättebra. Ja. Kanon. Eller så kan jag stå här bara med... Om jag inte gör någonting så kan jag stå här med en båt med mat, eller hur? Han sitter på ett öppet torg i Brytå. Vilken lag avbroppar ni egentligen när ni... Polislaget 13 kapitlet. Förlåt? Polislaget 13 kapitlet, 13 paragraf. Vad säger den då? Vad säger lagen då? Du går härifrån. Ursäkta mig, vad säger... Vad säger lagen? Kan ni lägga dem i påsen? Jajamensan, kan jag stå här då? Får nej, stå här? Ni bryter ju mot grundlagsskyddet. Får jag fråga grisen? Ja, Namel, vad gör ni med honom? Jag vill inte bli med. Får jag fråga den här polisen? Ja, men ni ska väl kunna motivera varför ni kör bort honom? Jag vill inte göra det inför dig. Vad sa du? Ja, men han är ju skyddad av grundlagen att vara på detta stället. Detta, platsen är ett torg, han får vara där precis som alla andra får vara där. Vart ska ni köra honom? Vad kan ni köra mig liksom? Ja, men vadå en bit härifrån? Jag kan väl gå, det är väl allmän plats eller? Jag har ju inte gjort någonting, jag har suttit på ett trevligt. Men är han berusad eller någonting, eller hög? Ja, jag liksom... Är en oanpassad individ så kanske inte vet bättre än så. Men en allmän rättighet måste väl jag ha eller? Jag kan oberopa så fall. Massa paragrafer när det gäller bipolaritet och mina diagnoser. Ni kan ju prata med professor Bo Söderfall om det. Om hur ert systembolag funkar och så. Och det trasar sönder individer istället. Vi slänger in mig i den skinnbilen. Vart ska ni köra honom? Så vi känner igenom en lite att du inte har något pass. Nej, jag har inget pass. Nej, men jag vill känna bara för säkerhets skull, för min egen säkerhet. Ja. Vart kör ni honom, får jag fråga? Hallå? Vart ska ni köra honom? Jag åker inte med utan att veta vart jag ska. Ni kan väl inte bara köra bort folk utan vidare? Tar du den också? Lägger ni telefonen? Har du en jacka på dig här, eller? Ja, jag är inne. Kan du ha det? Det är nyckeln. Det var ju flera personer som var det. Varför tog ni bara honom då? Så, får du sätta det där? Jag sätter inte mig på sån film. Tyvärr inte. Det är ingen film. Men jag sätter mig inte sån. Utan jag har fått... Jag får inte ha det psykiskt. Jag har posttraumatisk stresssyndrom. Ja, då kan vi gick upp den då. Får jag fråga vart ska ni köra honom? Får du sitta på sätet? Ska inte lagens väktare föregå med gott exempel och vara öppna mot allmänheten? Så är det när man demonstrerar fredsamt, ja. Liksom, då blir man bortkörd. Har man inte rätt att demonstrera på allmän plats längre? När man redan är bortkörd. Så,
så får du ha bälte på dig där också. Så bojar ni igen? Nej, vi ska inte boja. Vilket nej, brott har personen begått? Hallå? Så, kan du stänga här, akta så att du inte klämmer dig. Vem är du då? Ursäkta, men vem är du då? Vad? Vem är du?